komma igång med projektering är inte alltid lätt. Speciellt inte när det gäller övergången från AutoCAD till Revit. Och självklart har vi grundkurser där man lär sig systemen, men ibland kan det ändå kännas som en hög tröskel att ta sig över. Och för att underlätta för er och göra att tröskeln känns så låg som möjligt så finns vi på MagicCAD här för att underlätta och hjälpa er. En av våra tjänster som vi vill prata lite extra om är konsulttimmar. Det är en skräddarsydd tjänst där vi sätter oss ner tillsammans, går igenom era behov och era önskemål. MagicCAD konsulttimmar kan nyttjas när det gäller företagsanpassade projektmallar, projektstöd och även floorwalks, allt det för att effektivisera ert arbetsflöde. Därefter presenterar vi ett förslag med vad vi ser den bästa lösningen just för er. De här konsultuppläggen kan vara allt från en dag till större upplägg som sträcker sig över flera månader. Vi har tydliga mål och avstämningar under tiden för att säkerställa att vi är på rätt väg och att det flyter på så snabbt och så smidigt som möjligt. Inget uppdrag är detsamma, så vi utvecklar konsulttjänsten ständigt. Det kräver att vi är framkant när det gäller utveckling och arbetsflöden. Just nu så är det mycket fokus på att komma igång med Revit i skarpa projekt. Ni kan läsa mer om vår kund Irelco och hur de nyttjade konsulttjänsten just i övergången på Revit på vår hemsida.